Nej, jag hade bäddsoffa. Jag, mamma, nu går jag inte med på det här. Nej. Du, kom an då. Kom igen då. Hej på er ute, välkomna till mig, Kim Power, yeah! Som ni ser så har jag byggt ett litet hus ännu en gång. Och det är så att det här huset, eller lägenhetshuset, bodde jag och min mamma i. Och sen, ja, min lillebror Emil, för flera år sedan. Och det är så att jag tänker ta hit min mamma snart, så hon kommer sitta här med mig och inreda huset lite. Och så kommer vi prata lite om, ja, hur det var att bo här och tillsammans och så. Men, ja, nu kommer min mamma, yay! Då är det här min kära mamma. Hej mamma! Hej Pimsa! Det är första gången du är med i en liten video, eller hur? Mm. Ja, för det är det, för jag har inte kommit ihåg att jag filmat dig innan. Nej, inte eller du. Haft med dig någonting. Nej, Tony, just det. Tony har haft det. Så ni vet Tony, Fat Tony 665, han hade ju med dig en informationsvideo en gång. När du spelar Minecraft. Ja. Och jag vet ju, men jag vet inte om Tony tänkte på det, men du mår ju illa av vissa spel. Men ja, då är det så här, som jag kanske redan nämnt, men här har jag då försökt bygga en lägenhet som du och jag bodde i verkligheten. Mm-hmm. Och då bodde vi där med min lillebror också, Emil. Mm-hmm. Men han bodde ju inte lika mycket som jag bodde liksom med dig. Så Nej. Det här var liksom din lägenhet. Mm. Och jag har byggt en liten scen här utanför som du ser. Så vi bodde ju i en stad. Mm. Och ja, så ser man här lite fik där och en liten affär där. Och så har satt bilar som åker fram och tillbaka här. Mm. Och sen så är det så här att vi bodde ju i ett lägenhetshus. Mm. Och ja, vi bodde ju här i mitten. Yep. Tada! Här bodde vi. Ja, titta! Yay! Som man gör så här, typ, så kan man kolla lite hur alla väggar och så. Nu har inte jag satt dit några tavlor eller någonting. Just för att jag kommer inte ihåg några tavlor. Nej. Men då var det så här, då kom man upp här i trappen. Och så kom man in här. Och sen så, ja, hade du någon så här ställning med massa skor och så, ja. Mm. Och egentligen så hade vi en katt klätterställning här. Ja, det var det. Men det finns inga djur i Sims, tyvärr. Nej. Så, ja. Så då satte jag den här. Taskigt. Där. Ja. Vi kan låtsas att ja, det här får vara en katt. Ja, ja. Mm. Och sen, ja, så hade vi toan in här. Mm. Och den minns jag faktiskt ganska mycket av. Mm-hmm. För att det var ju, den var ju så liten, så det var ganska lätt att komma ihåg då. Men ja, som jag minns det, jag har ju mamma med bland annat för att liksom jag vill visa dig det här och se om du tycker att jag är duktig på att bygga. Mm. Och sen om jag har gjort rätt också. Ja, just det. För som sagt, det var ju vi som bodde i den här, så ja. Mm. Men som jag minns så hade vi en torktumlare och en tvättmaskin, hade vi det? Nej, vi hade bara en liten ynklig tvättmaskin man tar. Mm, ja. Lyfter på ett lock. Mm. Ja. Men ja, så mitt minne räckte till att vi hade två stycken saker här. Och så minns jag att vi hade någon hylla för att vi hade handdukar där upp, eller hur? Ja, precis. Och jag minns det bland annat för att vår mammas katt, Bengtsson, som jag kanske har pratat om innan, han klättrade bland annat här uppe, klättrar han, och han klättrar ju på hyllorna och allting här. Ja. Så jag har starka minnen från det. Och sen så minns jag att vi hade ju kattlådan här, så det här får symbolisera en kattlåda. Ja, precis. Hur många år bodde vi i den här lägenheten? Två år. Lite drygt. Ja. Ja. Och sen medans vi bodde här, så det var väl under den tiden som jag flyttade till Örebro sen, eller hur? Ja. Och sen flyttade du härifrån. Ja, ja, men då är jag, vi behöver inte prata så hela dagen om den här liksom tovan. Men hur här så hade vi massa sån här klädskåp. Ja. Och sen så minns jag, eller jag minns inte det här. Jag minns att vi hade klädskåpen. Ja. Men sen efteråt, för att jag har ju kollat på massa bilder av den här lägenheten. Ja. För att typ så här få lite mer minnen härifrån. Men då såg jag på en bild att vi bara hade en dörr här, och då kom det till mig att då hade vi så här dammsugan här inne, eller hur? Ja, det hade vi bland annat. Där inne hade vi en sån här gå-in-garderob. Ja. Det var där Tony stängde in Emil en gång. Nej, dumma bröder. Ja, jag satte en spindel här till dig. Åh, oh, vad läcker. Ja, du fick ett husdjur där, fick du. Ögon med. Ja, det finns faktiskt flera färger här, ska du få se. Blåig och sen gulig. Där, den var för den. Så, den tar vi. Mm. Vart vill du gå sen, mamma? Ska vi ta köket då? Ja, okej, vi tar köket. Mm, här har vi lilla köket. Ja. Och som du sa när jag började prata om att jag hade gjort den här lägenheten, så sa du att du saknar det här köket lite. Ja, ja. Saknar mycket faktiskt. Okej, mycket till och med. Det var jättefint. Vad är det här?
Grannens fönster? Ja, det var det. Jag satt dem lite för långt upp här. Okay. Så ska det vara typ. Så, nu är det rätt igen. Ja. Ja, och en grej som en del kanske tänker på, som jag tänkte på mycket när jag bodde med dig mamma, det var att du hade typ blommor överallt. Så här, växter och blommor typ överallt i alla fönster. Men jag älskar ju blommor. Ja, jag tyckte det var jättefint. Det var så du liksom. Ja. Så då har jag försökt trycka in massa blommor och växter här. Fast de här blommorna är ju fina, de lever ju åtminstone. Men det gjorde ju dina med. Men en bild som jag kanske kommer slänga in här nu, som jag tycker är väldigt fin, det är när min lillebror står typ så här i den här vinkeln då. Och så står han och lagar mat, så jag tar kort på honom här. Och du har fått med den där racken, den, ja. Ja, jag hade något svagt minne av det. Vad fint. Mm. Det var fränt. Och sen har vi din lilla ås som du tyckte om så mycket. Precis, och mitt vinställ. Ja, jo, jag hade någon minne av att vi hade någon sån konstig vinflaskegrej, jag minns inte. Men visst hade vi ett runt bord här. Ja, det hade vi. Och sen ett tag så hade vi så här plaststolar för att du hade det över typ så här. Ja, precis. Och sen ett tag så hade vi metallstolar som var lite finare. Mm. Men de här minns jag, så de tog jag med. Mm. Men bordet var ju självklart större. Ja. Mm. Och sen så hade vi någon sån här också. Precis. Typisch. Mm. Ja. Typisch. Jag tänker att vi hoppar ända hit nu faktiskt. Ja. Och nu måste jag rapa, hej hej. Det är så att min mamma, hon älskar akvarium. Och då fick det bli ett runt litet akvarium här. Och titta, är det Gottfrid? Ja, det får vara Gottfrid. Ja. Så det är lite fiskar som jag tryckte in här. Mm. Så egentligen hade du ett så här kantigt akvarium. Ja. Ja. Så hade du massa tetror och... Ja, tetror älskar jag. De är jättefina. Mm, precis. Och sen här, en del kanske bara, men aha, vad är det här för någonting? En del kanske inte tänker så, för andra kanske säger att det är skåp. Men egentligen så är det en chinchillabur. Ja, det var ju det. Vi kan ju göra så här, se om jag hittar den. Ska vi se, vänta. Det här ska symbolisera en chinchilla då, som bodde i den här chinchillaburen. Det fanns ju inga chinchillaburar och självklart i Sims. Men ja, så det här är Molly. Mm. Här bodde hon då. Och sen här minns jag att vi hade dina pysselgrejer. Ja, du hade så mycket pysselgrejer. Så här föreställer dina papper som du hade. Ja. Och sen hyllor. Ja, precis. Så jag har en bild när jag och våran hund, Tossan. När vi ligger på golvet och bara myser och har det bra typ så här, då ser man lite så här att det pissar grejer i bakgrunden, tror jag. Ja, det stämmer. Och sen är det här. Ja. Hade vi någonting här? Mm. Där, den dörren var där. Var den där? Ja, den var där. Va? För att emellan era dörrar så hade jag en hylla. Jaha. Ja, jag fick för mig att den typ skulle sitta här då i så fall. Nej, men... där. Så där, ja, satt den. Precis, okay. In i hörnet satt den. Jag vet, jag var så tokig på den. Satt den här då, eller? Ja, där hade Emil sitt skrivbord, ja. Och sen var det ju byrån där. Ja, men det är... Var byrån här bakom också? Okej. Ja, du vet, det var stuft i hans rum alltså. Ja, det minns jag. För han hade det minsta rummet som sagt, som ni ser också. Mm. Så minns jag väl så här, typ att det låg lite kläder överallt, men det är en annan sak. Ungdomar. Ja. Men som ni då kanske har förstått här nu, medan vi har pratat, det var min lillebror då som bodde här inne, Emil, som hade det här lilla rummet. Mm. Och sen, ja just det, vi hade ju någonting här emellan, sa du. Ja, precis. Vad var det för någonting? Jag hade en pysselhörna där. Satt du där och pysslade? Ja. Så typ en... Jag hade en sån här köpmannabänk där. Mm. Med hylla. Okej. Okay. Men det där blev väl bra? Ja. Det minns inte jag faktiskt. Jag minns att du hade någon sån här vitrinskåp eller någonting. Ja, precis. Var det en sån du tänkte på? Mm. Satt du där och pysslade? Ja, det satt jag och pysslade. Det minns inte jag. Jag satt på min höga barstol och så kröp jag in under för att se. Men gud, det minns inte jag. Så om man tar typ så här kanske. Försöker vara försiktig. Jag förkräks i din ficka. Nej. Typ så om man säger lite så här att det var ju hyllor och så var man lite instängd. Som, precis. Mm. Vi vet vad vi menar. Ja. Ja. Fan, precis. Och så hade du en stol här också? Ja, ibland. Ibland, ja. Mm.
Ja, jag brukar det faktiskt skära i en stol. Okej. Ja, men då kan det vara så här då. Så egentligen så var det inte så här trångt som jag minns det just i den här hallen. Ja, det var trångt i den hallen, det var det. Men kanske inte fullt så där då. Men... Nej. Det funkade bra. Ja, det allt funkar bra. Du var bra på att pussla ihop saker, minns jag. Ja. Så på tal om det så har vi ju här inne. Här minns jag att det var väl inte så fullt trångt här med bordet. Nej. Men ja. Stolarna har du fått till jäkligt bra. Jag vet. De är bra lika. Ja, visst är de det. Det finns ju fler färger här också. Det ska vara lila helst. Ska vara ja, jag vet. Det här är ja. Lite rosa. Ja, men det får, vi säger lila, jag är färgblind. Ja, okej, vi säger det. Mm. Så då. Visst var det ett glasbord också? Nej, det var det inte. Var men det spelar ingen roll för att det var ett glasbord här. Vad heter det ändå då? Där. Den där? Ja, soffbordet? Ja, det var ju ett glasbord bland annat. Eller är jag helt ute och seglar? Jo, det tror jag att du är. För att jag har en bild från när jag åt sushi på det här bordet och då var det svart. Ja, ja jag är ju lite senil. Men. Nej, men eller var det civilagent? Ja, men civilagent, ja. Men kan det vara något sånt här? Tror du den skulle passa? Typ att man hade en jättefin duk på, typ. Ja, precis. Jo, jag brukade ju ha duk på, för de var ju alltid hårig. Så är det när man har katt. Så som ni märker i det här, den här delen av avsnittet så ska mamma slippa vara med när jag har byggt hela huset såna grejer. Mm. För de andra avsnitt som jag gjort med David när jag visar den här lägenheten som vi bor i nu. Så ja, då var jag med och byggde lite så nu bara fixar vi detaljer. En grej som jag hade svårt att bestämma mig för att du gillar att möblera om. Ja. Så ett tag så hade vi datorn här, den datorn som var här inne. Precis. Och det var ju lite stenålders dator, eller... Nej, datorn var ny. Ja, men... datorn var ny, men inte skärmen. Nej, precis. För den vägde 300 kilo minst. Så här, så... Vart är jag någonstans? Så här stor minst, alltså. Nu bara... Ja, det räcker inte. Nej. Ja, så då, den hade vi här ett tag. Mm. Och det minns jag för att Tossan gillade att gå till mig, våran hund då. Och då hade vi en grej från datorn som stack ut lite som en USB-sticka kan man säga. Men vi dongen. Inte... Ja. Jag tror det är en dongen. Vi behöver inte gå in på liksom vad det var. Det var en lång USB-sticka typ. Och då när hon gick förbi varje gång så gick hon emot den där. Ja. Och det minns jag så väl just för att man satt i det hörnet. Och det var jättemysigt att vi ville komma liksom. Ja. Men den funkar än idag. Ja, du använder den fortfarande. Ja, inte nu. Det är för att förstärka någon signal till wifi. Mm. Ja. Ja, men den här. Här har jag satt dit lite tavlor för att jag minns att det var en solfjäder där. Ja, hur? Precis. Ka-ching. Så här har jag tagit... här minns jag saker från att jag sett en bild från när din sambos två barn sitter i den där soffan. Ja. Den tänker jag nog inte visa för att jag vet inte om jag ska ha med dem på YouTube. Nej, riktigt hur som helst. Men då fick jag lite... blick på hur det såg ut i det här hörnet. Ja. Och sen det här hörnet minns jag, för att en gång när det regnade massa, då satte jag upp en bild som jag hade ritat på en sol. Ja, precis. Och den hade jag där länge. Ja, vad söt det, mamma. Men då har ni sett här, då är det bara två rum kvar då. Ja. Och då är det alltså mitt rum här. Mm. Och sen är det mammas rum. Mm. Och innan vi, för ni ser det är jättetomt på mammas rum. Och det var för att jag minns inte hur ditt rum såg ut. Mer än att jag hade en jätteskön fin säng. Ja. Då tänkte jag att i slutet nu, vilket är snart, så ska vi försöka inreda. Så här stort var det inte direkt, men det fick bli så här nu. Mm. Det syns. Är det så? Ja. Men alltså jag minns som att dörren, mamma visade att dörren ska sitta här. Ja. Det går inte att vara så exakt med dörrar så. I Sims, men... Jag minns att dörren satt så nära här för att jag hade det öppet här. Ja. Och så... Nej, men du hade ju soffan så och sen sängen så. Vadå, vad pratar du om nu? Ja. Jag hade säng, soffan var ju, jag hade en bäddsoffa. Ja, och en säng. Nej, jag hade en bäddsoffa. Mamma, nu går jag inte med på det här. Nej. Du, kom an då. Kom igen då. Jag har bildbevis. Oh, tell me, är det på Facebook eller? Jag tror det. För jag har kollat igenom din Facebook så nu fick jag dig allt. Ja. Nej, jag är helt säker på att jag då, som sagt, är helt säker på att jag bara hade bäddsoffa. För att jag sov ju i bäddsoffan. Ja, det gjorde du. Och det har jag bild på för att din sambos barn, nu igen då, ligger och sover i den soffan, sängsoffan då. Ja. Det ju. Så ja. Och sen att Emil och jag, vi bytte här emellan ibland. Mm. Så han hade den här sängsoffan och så hade jag den sängen som han hade. Ja, så. Ja. Så ja, det var mina starka minnen där då. I början hade du ju bara den bäddsoffan, så var det ju. Mm. Mm. Men på slutet hade du en säng. Varför försvann soffan? Slängde vi den? Slängde vi ju. Vad bra. Ja. Ja, ja.
Ja, men som jag minns det så var det inte så mycket mellan de här. Och bland annat för att jag minns det var för att du och jag kunde, om vi hade dörren öppen här, så kunde jag ligga och prata med dem på kvällen. Precis. Ja, men nu vet ni, så hade jag garderober här, jättefint. Och sen hade jag en jättetjock tv. Och så har jag en jättefin bild som jag kanske slänger in om mamma tillåter det nu. Men när vi ligger i sängen, jag, Tossan och du. Ja. Och så har vi typ så här ätit frukost eller någonting och bara ligger och har det bra. Ja, vi hade en mys morgon. Ja. Men så, då får du hjälpa mig mamma med minnet här. Ja, minnet. Vad hade du här inne? Här hade jag då, va, sängbordet där. Ja, då fixar vi det. Nu ska jag snurra. Du får blunda om jag snurrar för mycket. Ja. Så. Då får du välja ett sängbord här kanske då. Jaha. Mm. Det är någonting kanske som är bra likt. Vad var det för färg på den, minns du det? Alltså det var vitt. Det var vitt. Ja. Så har vi här kanske. Eller sån. Ja, den kan vi ta. Den. Vi kan ta den. Ja, vi säger det. Så. Igen till dörren där. Så. Ja. Och sen ska den här sängen ut lite kanske. Ja, så ja. Och så. Sen hade jag ju då ett sängbord till där likadant. Typ sådär gör vi. Och här borta hörnet. Där hade jag min kista. Just det, du hade, ja men det finns faktiskt här. Jag ska bara hitta den, du vet. Med kista så menar mamma att hon hade en sån här klädkista, en brudkista heter det. Kan man säga. Där inne, där har vi en. Ja, här. Den tar vi. Jag tror det finns en annan färg. Vad hade du, det var lite mer? Den är lite, ja. Så kan vi ta. Ja, vi säger så. Ja. Det är som sagt svårt. För där vid fönstret, och titta, exaktemente. Så. Ha. Och sen där vid fönstret där, det bodde Tossan på sin madrass. Ja, Tossan hade en madrass. Ska vi ta någon matta som kan symbolisera? Ja, det kan jag. Typ den här. Ja, det blir bra. Vad ska det vara för färg då, minns du? Vad hade hon? Då sov Tossan där. Där, ja. Åh. Om hon inte sov hos mamma då. Ja, här i sängen. Ja. Så då, hade du här borta? Här borta hade jag mitt skrivbord, trekantiga chauffräs eller mojs. Trekantiga chauffräs eller mojs? Ja, det var ju ett sånt där, ett hörnbord heter det. Ett hörnbord? Tror du det blir bra? Ja, det är visst bra. Ja. Och sen en stol, kanske? Ja, precis. Ska vi ta en sån där? Ja, vi kan ta en sån. Jag hade en sån där, var det jag hade. Oh yeah! Det är klart du ska ha den då. Och sen hade du en dator där också, eller? Så vi hade två datorer när vi bodde här. Jaha. Jag fick med mig att vi hade din, som du har än idag, som var den bästa. Och sen hade vi väl en gammal... Ja, för det var våra barns... Våra barn, som jag vill säga. Barnens gamla dator. Ja, precis. Ja, ni vet. Så där satt du och hade lite pyssel och så. Ja, där hade jag min dator, ja. Och så var det så här då, att den dörren var ju nästan ända in i väggen den med. Så. Ja, nästan. Ja, men det går ju. Ja. Nu får du kan ta den in i väggen där då. Men bara då för att jag hade ett bord här med. Litet bord hade jag där. Så. Ja. Men då är ju den här i vägen. Ja, vad är hunden? Ja, för jag vet att den grejen här... Ja, jo, men du, det stämmer ju för att jag hade ju den inte precis mot dörren. Utan den var ju då en sån här bit emellan väggdörr. Köpräset och byrån på bägge sidor. Ja, jo, jag fattar vad du menar. Nu har vi det så. Ja, plats. Men du vet, man kan plats. Man kan kanske lösa det. Jag ska bara hitta en dörr som så där då i så fall kanske. Vi får använda fantasin. Dörren gick åt det hållet ju. Ja, ja, ja. Fast annars är det rätt bra där. Så. Det är väl lite eftersom att den här har två så då kan man vara precis på ett annat sätt. Ja, precis. Och sen hade du ett bord, sa du? Ja, och det var en bokhylla för Göta Petter. Var det en bokhylla till och med? Okej. Okay. Det var en sån här jättebillig man köper på Ikea, typ en sån. Fast med trä. Ja. Oj, vad stor den var. Den var jättestor. Ska vi se, typ någon sån här nacktig kanske? Ja. Mer alltså, i så här storleksmässigt, tänker jag. Ja, precis. Och sen så typ... Ja. Nu trycker vi lite så här, du vet. Får trycka in i väggen och så, för att det ska vara lite... Ja. Ja, men någonting kommer till mig här nu. Ja. Du vill ändra färg på den här kanske? Ja, den var ju ljus där, ja. Men jag tänker så här att vi struntar i att sätta dit massa tavlor. Just för att minnet är kort men intensivt, eller vad brukar man säga. Ja. Men ja, då ser ni här. Så här bodde jag och mamma ett tag i livet. Mm-hmm. Ungefär 2 år. Ja. Och det här var ju då efter, det är många som vet det som har sett min Drama Life, med att... Du och min pappa är ju skilda, så du var hit och flyttade efter skilsmässan då. Men ja, så då tillbringade vi våra liv här, och lille Emil fick vara med på ett hörn ibland. Och sen storbror Tony var också på besök ibland. Ja. Så ja, jag tyckte det var väldigt kul att göra det här. Jag tyckte det var jättekul att göra min och Davids nuvarande lägenhet också. Ja. Och det här är ju en liten del av min uppväxt om man säger så.
på sätt och vis inte, för jag var ju alltså ganska gammal så. Ja. Men det här har ju ändå varit en del av mitt liv, försöker jag ju säga nu då. Mm. Så ja, jag tänkte jag skulle försöka göra fler hus som jag har bott i mina dagar. För att det är jättekul att visa folk. Ja, det är ju det. Får visa er och visa mamma. Ja, det var jättekul det här att se. Ja, jag kanske ska börja spela, syns jag med. Ja, för att inte snurra så mycket bara så kanske det löser sig. Ja, precis. Det finns åksjuketabletter. Ja, sitta och äta där när man spelar. Ja. Tack mamma för att du ville vara med och hjälpa mig inreda och så. Mm. Tack så mycket för att ni kollade. Ja, hej då! Hej då! Hej då!